God morgon alla bottennapp och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Idag tänkte jag göra någonting nytt. Jag ska fortfarande fiska i Malmö kanal, så där blir jag kvar. Men jag tänkte kolla vilken färg utav mitt favoritbete Monkey Fry från kanal gratis som funkar bäst. Så jag har faktiskt beställt hem en väldigt massa olika färger. Vi har den här färgen Sapphire Blue som jag aldrig har provat förut. Ny färg. Vi har Unibug, min absoluta favorit för kanalen hittills, som har funkat jättebra. Vi har Motorblock, också en ny färg som jag inte har testat innan. Vi har Salt and Pepper Lime, också en ny färg. Ser riktigt fin ut faktiskt. Vi har Forest Green och Kiwi. Sen har vi mina två gamla goingar också. Motor Oil och färgen Ash. Så 8 stycken olika färger som jag ska provfiska idag i Malmö kanal med dropshot och se vilken som funkar bäst helt enkelt. Kommentera gärna här nere vilken ni tror kommer att funka bäst, så får vi se. Nu kör vi! Sådär då var vi nere och ska köra på första stället. Jag kommer börja fiska med Unibuggen, en klar favorit utav färgerna på Monkey Fry från kanal gratis. Så vi kör 30 minuter med den här, så får vi se helt enkelt vad den levererar. Kör vi! Jag satt första på Unibuggen efter 5 minuter. Fin fisk. Sådär då, första fisken på Unibuggen tog efter ungefär 5 minuter fiskad. En riktigt fin fisk faktiskt. Riktigt kul, som snart fast ska få gå tillbaka. Där satt den. Också en fin fisk. Där då. Andra fisken. Också riktigt fin abborre. Tagen på Unibug, 10 minuter fiskad, 2 fiskar. Där. Så. Fisk nummer 3.
fisk nummer 3. Fin fisk. Ska vi se. 36-37 centimeter. Kul. Bra snitt på fisken idag. Återigen en fantastiskt fin abborre. Många så här närmare 40 centimeter idag. Riktigt kul. Det är fisk på i stort sett varje kast. Jag fiskar 20 minuter med jonbaggen och fått här 50 fisken. Fint. Så där då, nästa färg vi kommer testa är motoroilen. Också en mörkare färg. Jag har märkt att de mörka färgerna funkar jäkligt bra faktiskt här i kanalen. Så vi börjar 30 minuter nu, så får vi se vad motoroil kan leverera. Jodå, motoroilen levererar också. Härligt. Den var fin. Det var en fin fisk. Tjena grabbe! Hur är läget? Första på motoroil. Trevlig fisk. Riktigt bra snitt idag. Där kom andra fisken på motoroil efter ungefär 5 minuter. En bra fisk där. Oj, oj. Åh jävlar. Han bra den här också. Ja, jävligt bra den också. Ja. Ja, det är lite bara fortsätta. Ja, verkligen. Kolla på den här grabben. Fantastiskt fin. Riktigt lång också. Underbart fin fisk. Jag ska faktiskt mäta den lite fort. Kan vi ha ihåg.
Över 40 centimeter. Fina abborre. Ja, 43. Ja. Det är fisk på löpande band. Jag har redan glömt bort hur många jag fått på motoroilen här, men nog är det en 3-4 stycken redan när jag fiskar ungefär 15 minuter. Där. En liten rackare där. Så liten var han kanske. Kämpar bra. Ja, han kämpar mycket, men ingen jätte. Bra kämpfisk. Det kan vara bättre. Den är rätt fin. Sista kastet också. Det är bra. Bra fisk. Vilken tjockis. Oj, vilken fin fisk. Kolla på den här, vilken bjässe. Oj, vilken vacker fisk. Sista kastet också på motoroilen som levererar en sån här fantastiskt fin abborre. Underbart kul. Som får gå tillbaka. Sen är det dags att byta färg. Färg nummer 3. Ash. Också en färg jag har provat en del. Som jag har fått mycket fisk på. Inte så stor fisk dock, men vi får väl se. Det är bra snitt idag och kanalen levererar verkligen. Där kom den. Ash funkar också. Så fina fiskar. Sådär. Första fisken på Ash. Trevligt. Där satt en fisk som tog i droppet. Andra på Ash. Har fiskat en kvart ungefär med Ash nu. Inte riktigt lika bra tryck på den här färgen. Det är en ljusare färg och som jag sa så tycker jag de mörka är bättre. Men den funkar ju den här med. Andra fisken på Ash. Nu satt en bättre fisk tror jag.
3 minuters fiske kvar med Ash. Det här är tredje fisken och jag tror att den här är rätt bra alltså. Tunga huvudknäck. Så man kommer upp. Trevligt. Där ja. Vilket fiske alltså. Helt otroligt. Kolla på den här alltså. Här är en kilosfisk. Det är så kul. Tredje fisken på färgen Ash och sista kastet nu efter den här. Fisk nummer 3. Bra headshakes på den här. Fisk nummer 3. Salt and pepper. Stannade på 3 fiskar för salt and pepper. Men är riktigt nöjd med det. Kul, men testa ny färg. Dags för ännu ny färg. Sapphire Blue. Också en färg jag inte har testat förut. Men kan tänka mig att den här borde funka. Syns riktigt bra i vattnet. Första kastet. Det är alltså första på Sapphire Blue efter drygt 10 minuters fiske. Han släppte precis här. Fisk nummer 2. Sapphire Blue levererar också. Fina abborre. Jag har ungefär 2 minuter kvar till att fiska med den här. 3 färger kvar att testa. Forest Green, nästa färg. Inte heller en färg jag har provat förut, men tänker jag att den borde också leverera eftersom alla andra gör det. Men vi får se. Där satt första fisken på Forest Green. Efter ungefär 3 minuters fiske. Det börjat regna rätt mycket nu också. Så. Första fisken på Forest Green. Fisk nummer 2. Det känns tyngre.
Fisk nummer 2, Forest Green. Fantastiskt fina höstfärger. Riktigt röda fenor så här. Näst sista färgen. Motorblock. Är väldigt lik Motoroil. Men lite annan färg. Så att vi ska prova den. Se hur det går. Där satt första på motorblock. Ungefär 5 minuter kvar att fiska. Känns rätt bra. Monkey Fry motorblock. Härligt. Sista färgen att testa. Kiwi. Också en färg som jag inte har provat förut. Kör vi första färgkastet med kiwi. Ja, satan. Liten rackare. Jag tror den är minst idag. En jäkla på loss. Så. Ja, hejdå. Där. Satt fisk nummer 2 på kiwi. Den är fin. Han hittar hem under. Ja, vad synd. Men det var kanske lite mindre. Ja, den såg lite mindre ut. Den var fin som fan, men det var inte lika fet. Nej. Sista kastet med sista färgen kiwi. Nu tar vi en gris. Där. Här är ingen gris tyvärr. Men det är fisk. Sådär, sista lilla bollen för dagen. Sådär då var dagens fiske över och alla 8 färger testade. Vilket fiske! Det här är bland det sjukaste jag varit med om. Jag har fått lätt över 50 fisk idag och alla färger har levererat. Så att det har varit fantastiskt kul. Och ja, tack för mig!